när så änglarna far till bort herdarna upp i himmelen. Sa de dessa till varandra: låt oss nu gå till Betlehem och se det som där har skett och som Herren har kungjort för oss. Och det skyndade oss staden och funnit Maria och Josef och barnet som låg i krubban. Och när de hade sett det omtalade de oss som hade blivit sagt till dem om detta barn. Och alla som hörde det förundrade sig till dem vad herdarna berättade för dem. Thank you.
Vi sjunger psalm 105. Allt det här yttre, härliga, som